mata pe papa Pepa. Vi var ju på sagojul på Kolmården. Och så hade du lyssnat på en låt som heter Tomten är i riskgrupp. Hela vägen till Kolmården. Och du tyckte att den du tycker den är väldigt bra, så du sitter och dansar och sjunger till den. Och sen så har ju du en syster som är 11 år som sa under dagen, för du gick och sjöng på den hela tiden, så sa hon till honom så här: du får fråga tomten om han är i riskgrupp när du träffar honom idag. Och sen när vi står där inne, då kommer du ihåg det. Så då säger du så här: vad fick du till svar då? Kommer du ihåg det? Nej. Han sa ju att han var i riskgrupp, för han var 472 år gammal. Så därför behövde han ha de där avspärrningarna, så du fick ju inte gå fram till honom och krama honom i år. Nej. Hur kändes det då? Att du inte fick krama tomten? Jag vet inte. Nej. För det är corona. Ja, för det är corona, ja. Var det roligt att träffa tomten? Ja. Det var roligt. Han var snäll, va? Mm. Ja. Du träffade honom förra året också, va? Mm. Mm. Men då fick vi krama honom. Då fick vi krama honom, ja. Mm. Ja. Då var det ju inte corona. Nej. Tror du tomten kommer? Mm. Mm. Det hoppas vi, va? Mm. Ja.